allihopa! Idag så hade jag tänkt spela in en haul-video där jag visar vad jag har shoppat i Stockholm. Jag har även spelat in en tutorial på looken som jag bär idag, som är en enkel, fräsch vårsminkning. Och om ni tycker om den så får ni hålla utkik för att den kommer upp på kanalen om ett par dagar. Yes, det är väl helt enkelt bara att köra igång min Stockholm haul-video. Det kommer vara lite blandat, smink, hudvård och kläder, så det är vad ni kommer få se idag. Yes, vi börjar med ett paket som jag har varit super excited av att få. Detta shoppade jag inte i Stockholm, men jag tänkte att jag kunde visa det i denna video ändå. Och det är ett par handdukar från Missoni Home. Jag prenumererar på tidningen L och vann premie. Och jag blev superglad för att de kommer att vara jättefina i badrummet. Som ni vet så flyttar jag ju Alex nu till sommaren ihop i en egen lägenhet. Och så här ser handdukarna ut och jag älskar, älskar, älskar dem. Jag älskar Missoni och framförallt Missoni Home. Yes, över till vad jag shoppat i Stockholm. Jag tänkte vi först och främst kunde börja med sminket och det var faktiskt inte så mycket smink jag handlat i Stockholm. Men jag handlade en MAC Pro Longwear Concealer. Jag har tidigare en MAC Studio Finish Concealer som är en sån liten burk. Men tråkigt nog så har jag ganska torr hy och den har en tendens att få min hy att se ännu torrare ut och torka ut partierna under ögonen. Så just nu använder jag bara den för att skulptera mina ögonbryn. Men så jag köpte i alla fall en MAC Pro Longwear Concealer i färgen NC15. Så här ser den ut och jag har redan använt den så därför är den lite kladdig. Men än så länge tycker jag att den är super, super, super bra. Yes, sen har ju NYX öppnat en liten butik på Gallerian i Stockholm så jag var tvungen att springa förbi dit. Jag köpte i alla fall en jumbo lip pencil i färgen pink brown. Denna kostade 90 kronor och jag skulle tippa på att den kostar runt $5 i vanliga fall, vilket är typ 35 kronor ish. Så att det var ju dyrare här i Sverige, men jag ville i alla fall testa den och se om jag gillar den så jag kan köpa på mig fler när jag är i USA nästa gång i så fall. Yes, sen över till hudvård. Jag köpte en del på Lush. Lush är en av mina favoritbutiker och finns tyvärr inte i Helsingborg. Jag vet att butiken finns i Malmö, men jag är inte i Malmö så ofta och nu var jag i Stockholm så jag tänkte att det var ett ypperligt tillfälle att fylla på min Lush-hylla. Först av allt så köpte jag från Lush en duschtvål. Och jag har redan öppnat den eftersom att jag ville testa den. Och alltså jag kan säga att detta är den absolut mest väldoftande och fantastiska tvål som jag har ägt. Jag har skurit av en liten bit från när jag köpte ungefär 3 hekto. De kostar 60 kronor hektot. Så det gick ju på ish, typ 180 kronor för en lite större bit än denna. Okej. Nästa grej jag handlade från Lush var en Ocean Salt rengöring som helt enkelt är finkornigt havssalt som skrubbar igen, rengör huden. Ekologiskt limegör huden klarare, avokadosmör mjukgör. Och den kan man använda både i ansiktet eller på kroppen eller i håret eller vad man vill, men jag använder den i ansiktet. Och den ser ut så här. Och luktar jätte, jättegott. Typ fräscht, lite limeaktigt typ. Den luktar mega, mega gott. Och sen min favorit från Lush är Oatfix ansiktsmask. Som är en färsk ansiktsmask med banan och vanilj och havre. Och den är till för torr hy. Det är Lush allra fetaste hudkräm. Så den är ansiktsmask, inte hudkräm. Ansiktsmask och den är helt enkelt till för torr hy. Yes, sen var det över till kläder och jag handlade egentligen inte sådär jättemycket kläder, men jag handlade på såklart Zara som är min absoluta favoritbutik. Den finns ju i och för sig i Helsingborg också, men det är inte riktigt samma. Den vi har här i Helsingborg är ganska liten, så man får ju passa på. Och enligt mig så är Zara på Sturegallerian den absolut bästa Zara-butiken, så det var där jag handlade denna. Och det är helt enkelt en långkjol i så här grå beige färg och så här jättefint
material, jag vet inte. Jag älskar den här och man kan bara knyta den här fram och den är helt enkelt superfin. Så den handlade jag på Zara. Sen det sista jag handlade på min Stockholmstripp var från Salt. Salt finns inte i Helsingborg och jag älskar Salt, det är en av mina favoritbutiker. De har så himla mycket fint. Men den här gången blev det i alla fall 2 stycken långklänningar. Den första är en rosa, typ så här blekrosa, nästan lite laxrosa långklänning som helt enkelt bara ser ut så här. Den är jättefin på. Så ser den ut. Och sen handlar jag det som sagt även en långklänning till på Sal som är svart och bara en helt enkel vardagsklänning som kommer vara fin till sommaren. Nu ska jag bara få rätt på alla trådar. Så ser den ut. Vi ser. Oj. Och i ryggen ser den ut så den är lite typ så här korsad och har jättefina detaljer. Och den är jättefin. Jag älskar den. Yes, det var allting som jag shoppade på min weekend i Stockholm. Hoppas ni har tyckt om den här videon. Gör ni det så gilla den, subscribe på min kanal eller lämna en kommentar här nere. Det hade jag uppskattat jättemycket. Så ses vi nästa gång.